kul grej. Men var är brudarna då? Mina herrar, gratis underhållning. Jättegrov. Ni har väl licens, sir? För den här? Nej, för tvn, sir. Det är en pelare i stan. Tror du på tomten också? I used to pay you for money, but you're my friend, so I pay you for nothing. Wired TV audience control, just knew it. Askerson, Laxo, Husqvarna, Andy, Uppsala, Ring, 020, 91, 00, 00, thing at runt. Om du inte anmält TV-innehåll.